Susanne Jansson har en häst på V5-spelet i den andra avdelningen, 9 Cosette Pontmercy. Vad har du tyckt om de senaste insatserna? Nu har hon gjort 2 starter i sulkelopp och då har det blivit för tufft för henne liksom. Så hon funkar jättebra i monté och nu kör vi på det. Om man tittar på de insatserna i monté på sensommaren, hur nöjd har du varit med dem? Jag har varit nöjd. Det har varit. Hon vann ju på Tingsryd, det var jättebra och ja, hon är bra hela tiden helt enkelt. Hur kommer det sig att det funkar bra i monté? Hon tycker det är kul bara. Och formen, har den blivit sämre av sulkeloppen eller vad tror du med det? Nej, det tror jag inte. Snarare tvärtom i så fall. Vad är för förhoppningar på din häst ikväll? Jag tycker att hon ska vara bland de 3.